Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi testa massor utav smink ifrån Dollarstore. Jag gjorde en vlogg nyligen där jag hade handlat på Dollarstore och då har jag köpt ett fullt ansikte med smink därifrån. Så allting i den här videon förutom min beauty blender kan du köpa på Dollarstore. Låt oss hoppa in. Det första jag ska riva upp, det är det här. Jag har köpt ett sminkborsteset för 120 kronor och där är allting ifrån puderpenslar, allting sånt och ögonpenslar. Så jag tänker att det är de här vi använder idag och så kompletterar jag då med lilla beauty blendern. Låt oss, snälla, jag älskar testa smink från Ullared, Dollarstore, you name it. Men det är ju ett tag sedan som man var i en sån typ av butik. Så, nu när jag var förbi där med min vän Josefin så tänkte jag att det blir kanonbra. Jag kommer prata mer om penslarna as we use them. Okej, det första jag kan säga förresten om penslarna till ögonen är att jag behöver någonting stort och fluffigt också. Så det kommer jag få komplettera med, för det finns ingenting här som jag kan blända med. Men vi pratar om penslarna as we go. De ser bra ut, nu slängde jag några på marken, det går bra nu. De ser väldigt så här trevliga ut, alltså det är olika typer av former och så. De är väldigt billigt klippta, så de är lite ojämna. De känns inte superlyxiga, men perhaps it will work anyway. We will use them. Jag rekommenderar er när ni köper ett sånt här kit att tvätta dem innan ni använder dem. Men eftersom jag gör en sån här typ av video nu så får det väl vara. De fäller lite direkt kan jag säga. Men jag tror att det är bra. 120 spänn för så många penslar. They are okay. Jag tänkte börja med ögonskugga, men jag tänker att jag börjar med den här som en bas. Det här är då från Technic, deras 3-in-1 canvas. Och det är alltså en concealer, men jag kommer att använda den som ögonskuggsbas. Vanligtvis vet ni att jag gillar att använda ögonskuggsbas, men jag tänker att jag använder den här. Det går att använda concealer, det är ofta inte riktigt lika effektivt eller så, men det funkar. Det här är en lite mörk färg för mitt smak, men det blir nog jättebra. Det här är i färgen Ivory, och det var den ljusaste som fanns. Det var ganska urplockat i den dollarstoren som vi var i Kungsbacka. Så, vi får se. Men den här googlade jag lite snabbt på. För det första var jag tvungen att kolla så att jag inte hade testat några av de här grejerna tidigare. Det var därför jag googlade eller så här youtubade. Och då fick jag upp flera stycken bra såna här recensioner om den här produkten. Så jag hoppas att den är bra. Som ögonskuggsbas, som sagt, den är lite mörk för mig, men jag tror inte det gör någonting för jag har en brun-ish tonad palett. Så att jag tror att det blir bra, men den känns bra än så länge, låt oss se. Ögonskuggspaletten som jag ska använda är den här. Det är också från Technic, det är deras Bronze Eyeshadow. Jag har ju testat, jag har ganska många sådana här videor. Några lite bättre, några lite sämre. Genom åren liksom, jag har testat ganska mycket. Jag har också gjort typ fulla ansikten med Technic och så. Så att det är bara att söka på kanalen. Nu ska vi se här, så här ser den alltså ut. Jag tror att jag tänker göra någon sotad eyeliner typ, för att jag har en eyeliner att testa sen. Något sotat variant i alla fall, vi får se. Jag tar en lite mindre fluffig pensel här då eftersom jag inte hade någon i kittet. Och jag tar den här matta bruna. Oj vad mycket det slog upp i de här. De här är ju väldigt billiga alltihop. Så det får man ju ha i åtanke. Den var inte speciellt pigmenterad och inte speciellt mörk. Alltså i paletten så ser den här jättemörk ut. Det är den inte kan jag säga. But it's okay. Vi ska se om jag kan packa på lite mer här ute. Nej, den blir inte så mörk faktiskt. Det måste jag säga. Den är väldigt pudrig. Jag har testat betydligt bättre skuggor ifrån Dollarstore. Den här syns ju knappt liksom. Men vi får se. Jag ska packa på den på båda sidorna. Nej, det finns definitivt bättre skuggor bara på Dollarstore kan jag säga. But it's okay. Allt kan inte vara bra, bara det ser ok ut. So we can make it work. Okej, bländar i stort sett bort helt på ögat. Den här ögonskuggspaletten kan ni nog skippa tror jag. Jag vet att det finns några betydligt bättre på Dollarstore, så den här kan ni nog skippa om jag ska vara ärlig. Jag tror jag testar en annan färg. Och då tar jag den här platta ifrån kittet. Jag tror att jag tar den här som är lite mer röd, skimrig här bredvid. Se om vi kan få något typ av pigment med en skimrig skugga. Ja, helt okej. Jag ska se hur den är med fingret. Nej,
skippa den här, hörni. Jag tror inte vi behöver prata så jättemycket mer när jag gör den här ögonsminkningen. För att skippa den här, ärligt talat. De här är inte pigmenterade och inte speciellt fina. Ni kan hitta mycket, mycket bättre paletter. Även för det här priset. För jag har testat några riktigt bra tidigare. This one. Not so much. Jag packar på ytterligare en färg lite längre in på locket. Men jag gör ingenting mer avancerat. Utan jag tror att vi lämnar det här lite bakom oss. För det här är ju liksom ingenting för er att ha. Köp något bättre. Oh. Och som sagt, det finns bättre på Dollar Store. Så att det inte är så att det är Dollar Store som ni behöver bråka med. Utan, ja. Jag bländar ut det här till något mjukt och så lägger vi eyeliner istället. Sen har jag den här eyelinern ifrån Body Collection England. Den är svart och den ser väldigt hård ut liksom i spetsen. Men vi ska nog få till en eyeliner här också. Jag hoppas att den är pigmenterad så att jag slipper känna mig superful idag. Jag hade tänkt att ha det här sminket utanför mitt hem idag. Den är superhård, den är som en hård pinne. Och då är det bättre tycker jag, istället för att dra streck, då är det bättre att liksom dutta fast pigmentet. Men jag får ju ge den att den i alla fall är ordentligt svart. Men den är fruktansvärd att måla i med. Den är superhård och superspetsig. Så den är jättesvårt att få snygga skarpa linjer liksom. Men den är ordentligt svart, så ska man ha den typ till fransmarkering eller bara som en tunn eyeliner, absolut. Den är ju så pass billig och smetar den inte ut sig så kan vi leva med den liksom. Men den är inte så jättebra. Men den är väl okej, tänker jag. Alltså den torkar ner ganska sakta, men den är ordentligt svart och pigmenterad. Så att om man bara kan leva med att tippen är ganska pissig helt enkelt, så tror jag att man skulle gilla den. Men jag har ingen mascara, för det fanns ingen där som inte testat tidigare. Så jag kommer använda den som jag brukar ha. Sätter jag på ett par lösa konfransar och sen fortsätter vi med basen. Och där tror jag på några riktiga, alltså några av produkterna ser riktigt lovande ut. Låt oss fortsätta, hörni. Alltså, basen är jag mest taggad på. Jag har ingen primer, för det fanns ingen primer som jag inte har testat. Lite konstigt ändå, men jag har inte det. Men jag har en mist, och det är en sån här shimmer mist. Den heter Technic Magic Mist Illuminating Setting Spray. Och jag tänker att vi kör lite i basen också. Och ser om vi kan få lite glow. Jag har ganska mycket glow. Nu ska vi se. Den här fanns i flera olika färger. Det här var i färgen, ja, oh jävlar, den är glittrig, hörni, goals. Den här var i den ljusaste färgen i alla fall, men den fanns i flera färger. Åh. Någon sa, när jag visade den här i haulen då, eller i vloggen, att den luktade väldigt starkt. Det tycker inte jag att den gjorde. Dock pollensäsong, vill jag verkligen säga, så det är inte säkert att min åsikt spelar någon roll. Den är ganska glittrig. Inte katastrofalt, men ganska glittrig. Men det blir säkert bra. Vi ska gå vidare med foundation. Jag har Technics Conceal och Blend. Och det här är en typ concealer och foundation sticky 1, förstod jag det som. Och det var återigen den enda foundationen som jag inte har testat här på kanalen sedan tidigare. Notera dock, vad vill min hund då? Notera dock att alla Dollar Store har inte samma utbud liksom. Men mycket av de videorna som jag har testat från Dollar Store, Ullared etc. De finns här på kanalen. Så det är bara att kika på de gamla. Jag kommer lämna spellistan här nere. Men jag hoppas att det här blir bra. Okej, den var väldigt ljus. Det här kommer inte att gå. Då gör jag så här. Då gör vi fulvarianten. Jag lägger den här överallt. Och sen så tar jag concealen, som vi redan har använt. Det står att det här är en contour, sculpt och conceal. Så den här är liksom en allt-i-allo-produkt till hela ansiktet. Så det får bli das foundation today. Vi ska se. Jag ska ta en av penslarna nu. Ska jag ta den här kanske? Ja, vi tar den här som är lite snedställd. Och jobbar vi in det här i huden. Sen går jag bara över med svampen. Oh! De ihop fick en jättefin finish. Nu är det pandemi så jag har ju inte liksom kunnat testa några färger i butiken.
Jag råder inte någon av er att röra en tester i en butik just nu. Det är som gjort för att man ska bli sjuk. Och det var inte heller så lätt att hitta saker som inte var brutna på den, av den anledningen liksom. Oh, den här hade jättefin finish. Kolla. Mellantäckande skulle jag säga. Vi ska se hur den känns när allting är på. Men de här ihop var jättefina faktiskt. Vi ska se hur det ser ut också som sagt när allt är på och hur färgen känns och så. Det här var som sagt då, nu ska vi se, sa jag det ens. Sticket är i färgen light. Och den här 3-in-1 canvasen är i färgen ivory. Ska bara ha jättelite till här under ögat bara. Jag tog den här sidan, inte den med skopan, så det där är inte så jättemycket produkt. Om man gillar en foundationborste så var den här faktiskt inte helt dum. Den var ganska trevlig faktiskt. Jag gillar ju verkligen en svamp. Så jag ska ta svampen nu och gå över det här. Och jag har bara blött en helt vanlig beautyblender. Den här concealern, eller vad man ska säga, har så fin finish. Kom ihåg nu att det är tillsammans med det där sticket, men det ser ut som att det skulle kunna vara hur fin finish som helst även utan det där sticket. Det är lite mörkt på mig nu om man jämför med resten, men det gör ärligt talat inte så mycket. Jag ska iväg sen, men då ska jag ha en annan tjocktröja på mig ändå, så det gör ingenting. Wow. Jättefint. Verkligen jättefin. Den här tycker jag jättemycket om. Den här kommer jag verkligen att använda fler gånger. Det är som sagt synd att färgen är lite mörk, men kanske kan jag beställa en. Teknik har ju en vad heter det, en vanlig hemsida, eller om man ska säga, som man kan beställa ifrån Storbritannien. Jättefin. Jag tycker jättemycket om den här basen. Vad roligt. So exciting. Sen har jag ett brons- och highlighter-stick. Också det är från Teknik. Det är då, det här är själva highlighter-sticken då. Fanns i lite olika färger. Jag tror att den här färgen, oj oj, kan bli fin. Och den tänker jag ge för att ge lite extra lyster. Jag ska se om jag kan värma upp den lite på handen. Titta. Kolla. Men gud. Också jättefin. Tar upp det som var på handen. Bländar ut. Kolla! Wow! Vilken fantastisk sommarbas. Jag vill ha lite till. Jag älskar glow, hörni, det vet ni. Jag tar direkt på sticket. Oh! Look at my face! I love beautiful. Kolla, jag kör lite all over nu, för jag gillar den här verkligen. Okej, den här var bäst hittills. Jag måste titta nära bara hur det ser ut. Alltså det här sticket ger det perfekta glowet typ. Det är inget typ av skimmer eller glitter. Kolla bara hur blöt jag ser ut. Oh, wow! Sticket, you did this. Du får definitivt stanna i min sminkkollektion efteråt. Wow, så himla fint. Jag har en puder. Och det här är Teknik Super Fine Translucent Powder. Jag har använt deras Translucent Powder förut, men inte Super Fine. Så jag kan inte svara på om de bara ändrat det, eller alltså ändrat namnet, eller om de har ändrat produkten, eller om det är en helt ny produkt. Jag tar en utav penslarna i det här kittet. De här penslarna var inte dumma faktiskt. Det ska bli kul att se hur de är nu med bronzer och så. Oj, concealern har knappt lagt sig. Concealern överraskar mig verkligen. Den här var perfekt till puder. Alltså den är inte så fast. Alltså att den dekakar på, men den är liksom fast nog att den pressar på. Wow! Den här penseln och det här pudret. Jag penslar mest, eller jag pudrar mest här precis. Och precis lite här. Och ganska tunt för att jag vill ändå vara lystrig liksom. Färgen också jättebra, alltså translucent liksom. Ge mig inte någon mörkare cast eller någonting, i alla fall vad jag ser. I'm very excited. Den här basen är så fin. Holy smoly, hörni. Det var galet. I'm very excited. Vad har vi då? De här contour-kitten
tror jag att jag har testat, men jag hittar ingen video om dem. Så jag köpte dem igen och jag köpte i två färger. För att, nu ska vi se här. Den ena tänkte jag använda som bronzer och den andra som en contour. Mest också för att vi ska testa ut penslarna ordentligt. Det här är alltså den ena då, den heter Caramel. Som ni ser är den mycket, mycket varmare. Eller det är ju inte än. Det här är Cappuccino. Som är i alla fall inte riktigt lika varm. Ni ser skillnaden. Så jag tänker att jag först och främst, jag tar samma här som jag har använt setting powder till. Oj, vad pigmenterad. Och så kontrar vi lite, lite grann. Kontor är alltså den delen av skulpteringen. Som... vad ska man säga, ge tillbaka skuggorna i ansiktet efter man har lagt foundation då i hela ansiktet, så blir man lite platt. Den här penseln var så bra, den här penseln kommer jag också ha kvar. Shit, både till setting powder och till det här contourdelen. Jag gillar också den här färgen på mig, det blir väldigt bra till den här foundationfärgen som jag hade. Jag älskar, alltså när jag använder bronzer brushes, då använder jag typ den här storleken. Jag älskar liksom att smacka på, men här är det bara relativt små penslar. Så jag tar väl en av dem. Och bara kliar lite här. Det här är en snedskuren bara så. Så jag tar den lite varmare. Och värmer upp huden. Över den liksom. Och den varma delen då, bronsen. Den är till för att ge värme till ansiktet. Och ge liv på ställen där skuggor inte finns. Jag har ju till exempel inga skuggor i pannan. För där är ju hårfästet liksom. Så där lägger vi lite. Jag har ju lugg på den här sidan, men jag lägger lite nu. Oh, vilket pigment. Herregud. Ändå lätta att blända måste jag säga. Väldigt, väldigt pigmenterade. Men ganska lätta att jobba ut. Jag tror hade jag haft en utav de här. Alltså om jag hade haft den här liksom. Förstår ni? Så hade jag liksom fått ett väldigt mjukt resultat direkt. Och det är inte det att det var något fel på penseln. För det tycker inte jag att det var. Det är bara det att den var inte stor nog. Så det blir väldigt så här färg. Boom. Och så ska jag försöka blända ut dem i den här. Så blir det mjukt på en gång liksom. Min bas ser bomb ut. Supertrevlig. Det är varsin highlighter i den här. Och jag ska se vad som händer om jag... Jag tar en helt ren pensel igen. Om jag lägger... Jag gillar typ highlighten utan pudret bättre. Men det beror lite på vad man har för hudtyp också. Om man är väldigt oljig och så kan man behöva sätta allting. Men ser ändå bra ut. Jag gillar också att alltid när jag är färdig med highlighten och så att gå över med en beautyblender eller någon typ av puff. Bara för att liksom mjuka ihop allting så att allting smälter ihop. Den här basen. Och sen är det ju också så att jag, alltså vid ögonen så hade ju inte jag super mycket smink eftersom jag inte gillade den här paletten. Så jag tar lite av solpudret bara nu. Och lägger precis under ögat bara för att sota lite, lite grann. Och det kommer också göra att det går ihop då med den här... Ja, men allt det som är gjort på ansiktet liksom. Bara för att det inte ska bli helt platt under. Så är det någon typ av lite sotning där. Och det gillar jag verkligen. Och mascaran som jag använder har jag ju då inte köpt på Dollar Store. Men det här är Sky High mascaran. Whoop, jag la lite grejer där. Det här är Sky High från Maybelline. Som jag verkligen har tyckt om. Den är snart slut faktiskt. Och det är sällan jag använder en mascara slut. Jag gillar den jättemycket, så det är ett bra budgetalternativ, även om den inte är dollarstore billig liksom. Rouge, där är jag skeptisk, ska. Här är också från Teknik. De här ser så himla, vad heter det, så himla glittriga ut. Så jag är absolut skeptisk. Men återigen, jag hade inte så många val kvar när det kom till rouge. Så här ser den alltså ut. I'm a little bit scared. Jag tar en av penslarna här som jag använder. Jag tror att jag tar den här. Och så tror jag att jag tar de här två. De här två i alla fall. Slår av. Oj, det här var ingen spegel. Kolla. Okej, glittret är som ett overspray. Förstår ni att det ligger uppe på rouget. Inte när man väl kom ner. Det var det jag, för Josefin, min vän Josefin, var ju med och handlade. När jag, oj vad mycket rouge jag tog där. När jag var och handlade på Dollar Store. Och hon sa det, vi pratade om det i butiken, att jag tror att det där är mest ett overspray, och det var det. Nu tar jag bara svampen här och jobbar ut den här, det blev väldigt mycket rouge. Men jag tycker det är väldigt fint, så jag ska inte gnälla, jag bara vill mjuka upp den lite grann. Avsluta med misten igen då, innan vi går till sista lipprodukten, eller? Fan, det går fort, eller?
Åh, oh, älskar mistar. Och de här lamporna gör en ju så vansinnigt varm när man sitter. Jag har en ögonprodukt kvar. Och det är en sån här vit kajalpenna. Det är Technics Eye Opener. Och det är alltså en ljus kajalpenna. Och det här är alltså en kajalpenna som är ganska krämig så här. Som man då ska ha i vattenlinjen. Eller i ögat liksom på vattenlinjen. För att ljusa upp ögat lite. Så det ska vi göra. Den var så krämig. Mycket svårt att tro att den här kommer sitta hela dagen. Hatar att pilla mig själv i ögat. Men jättejättefin, jättekrämig, gick på jättejättebra. Men den är så krämig så jag har mycket, mycket svårt att tro att den här sitter hela dagen. Jag kan ha fel, men vi får se. Den var fin alltså. Lip kit då har jag köpt det. Det här är Velvet Lip Kit ifrån Technic i färgen någonting. Det är den här bruna i alla fall. Eller brune toe. Den heter Tea Rose. Och det här ska alltså vara ett Velvet Lip Kit. Så inte riktigt ett liquid lipstick kit utan typ en velvet finish. Och det är alltså en läpppenna och ett liquid lipstick typ då, eller vad man ska säga. Alltså det är inte ett sånt som ska torka ner helt. Åh, vilken fin färg. Låt oss hoppas. Det här setting spray förresten som jag har använt. Det är fruktansvärt glittrigt. Nu när jag tittar på huden så ser jag ut som en diskokula. Läpppennan var lite, vad heter det? Lite ljus. Det kommer inte se så bra ut. Kan jag säga? Nej. Åh, herregud vad mycket för ljus. Kolla. Och med all den här rosen. Det här kan inte jag ha på mig, hörni. Formulan i sig är väldigt bra. Jag byter av lite grann bara. Där ser ni hur färgen ser ut, det ser inte klokt ut. Jag har testat de här idag, det här är Make the Makes. Helt orelaterad läppbalsam. Väldigt mycket rouge, väldigt mycket lyster. Fruktansvärd ögonskugga. Fin eyeliner, jättefin concealer. Grej, den här tycker jag jättemycket om. Jag ska se om jag kan få tag i en ljusare färg. Pudret jättefint. Highlighter, contour, bronzer, jättefint, rouget alldeles för pigmenterat. Givetvis kan ju det vara handhavande fel med liksom, men jag är otroligt rosig. Och jag tycker inte, alltså jag tog rejält men jag slog av ordentligt etc. Men fint alltså. Alltså, Dollarstore är en sån här typ av grej att allt är absolut inte dåligt bara för att det är billigt. Det finns mycket som är bra. Jag har gjort jättemånga såna här videor och de har varit superbra, supermycket av det. Men det här var kanske inte den bästa. Men sen är det också så här, det här var ju liksom det som fanns kvar tidigare. Och jag kanske valt ut det som jag tror skulle ha varit bäst. Så, it is what it is. Sök bara på Margareta Gräs Dollar Store eller Margareta Gräs GKs Ullared eller whatever. Så finns det massor utav såna här videor där jag testar supermycket billigt smink. Glöm inte bort att trycka tummen upp om ni gillar den här videon. Prenumerera jättegärna. Och tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Det uppskattar jag verkligen. Ha det så jättebra. Hejdå!